Nu har vi ju gått igenom en liten introduktion till bråk. Så nästa vi ska göra det är att komma in på addition och subtraktion, det vill säga plus och minus. Och även blandad form och bråkform. Vanliga formen om man säger för bråk, det är bråkform, en täljare och en nämnare. Men ibland, som i det här fallet, så har vi en större täljare än nämnare. Så då kan vi göra helor av det här också. Här kan vi ju en hel och så får vi två tredjedelar. Och då kallas det för blandad form när vi har hela där fram. Första exemplet så ska vi skriva 13 tredjedelar i blandad form. Här kan man göra det på några olika sätt. Ett sätt är att plocka fram miniräknaren. Vi slår 13 delat till 3. Och vi får 4,3333. Då vet vi att okej, här kommer det bli 4 hela. Sen är det frågan hur många som blir kvar av de här 13 tredjedelarna. Ja, för att få 4 hela så har vi tagit 4 gånger 3, 12. 12 av de här 13 har vi gjort av med. Så då har vi en kvar. Så 4 hela och en tredjedel. Alternativt att man räknar i huvudet här. Okej, vi har 13 stycken. Om vi tar 3 stycken får vi en hel. Så vi tar 3, då får vi en hela. 6, då får vi 2. 9 får vi 3. 12 får vi 4. 4 hela. Och så blir en över. Så vilken modell man använder, det spelar ingen större roll. Nästa exempel ska vi beräkna. En femtedel plus 2 femtedelar. En femtedel plus 2 femtedelar. Och här är det bara att lägga ihop de här uppe. Vi har en här och vi har 2 där. Totalt blir det 3. Och det är fortfarande femtedelar, de ändras ju inte. Så vi får 3 femtedelar. Nästa exempel så ska vi ta en femtedel plus 3 tiondelar. Och här måste vi ju ha samma nämnare. För att kunna räkna ihop, om man ska ta plus eller minus, måste man ha samma nämnare. Och minsta gemensamma här, det är ju 10. Det vill säga vi gör om den där till tiondelar också. Så om vi skriver upp först. Vi ska göra om den här nämnaren till 10. Det betyder att vi förlänger med 2. Så då står det alltså här 2 tiondelar plus 3 tiondelar. Och det här kan vi nu räkna ihop täljarna. Vi får 5 tiondelar. Och i sådana här uppgifter ska man försöka förkorta om det går. Och i det här fallet går det. 5 och 10. Vi kan dela båda de här med 5. Vi förkortar. 5 delat till 5 är 1. 10 delat till 5 är 2. Så vi får en halv. Och så sista exemplet ska vi ta en halv minus en tredjedel. Och i det här fallet får vi minsta gemensamma nämnare till. Ja, nu går det inte att ta. Här tog vi 5 gånger 2 så fick vi 10. Det går inte att ta 2 gånger någonting så vi får 3. Utan här måste vi göra någonting med båda. Och det går alltid att gångra ihop dem. 2 gånger 3, 6. Så det är minsta gemensamma i det här fallet. Vi skriver upp dem. Vi ska se till att det står 6 i nämnarna. Alltså ska vi förlänga med 3 på det där bråket. Vi ska få 6 i nämnarna. Vi förlänger med 2 här. Vi har 3 gånger 1, 3. 3 gånger 2 är 6. Minus. 1 gånger 2 är 2. 3 gånger 2 är 6. 3 minus 2 är 1. Sjättedel. Och där är det förkortat och klart.